Det är tyskar. Så tål kommer han, nu ska jag prova. Jag vill låta köra en gång. Ja, men du får köra efter mig. Gajlor. Mackar vi. Vad är det som har runnit ut här då? Jag har inte varit och slatt med kricka. Kokar han eller? Jag checkar inte på kapplinga som är. Har inte finger i vägen här nu, Emil? Nej. Ja. Det är nu så det filmer då. Ja, det är filmer. Vad fan var det? Kricka det som ger! Okej, runt så här. Nu ska han ut på grus här då.